Hej och välkomna till I ditt huvud. Jag vill börja den här föreställningen med ett litet meddelande från det förflutna. För idag när vi gör den här inspelningen så är det den 22 juli år 2011. Det är en väldigt solig sommardag och klockan har som ni ser precis passerat 1. Men trots att det har gått så lång tid mellan den här inspelningen och att ni sitter där i salongen så har jag ändå något på baksidan av den här skylten som jag hoppas att vi kan återkomma till lite senare. Men tills dess, ha det så riktigt trevligt. Jo, det var en sak till innan vi börjar. Nu har det hunnit bli den 1 december 2011. Det är väldigt kallt ute och det blåser halvstorm. Jag vill be alla er som har mobiltelefoner att stänga av dem ordentligt. Inte bara sätta dem på vibration utan stänga av dem ordentligt. Och så förstås har jag ju någonting till er här. Men det tar vi lite senare tycker jag. Ha så kul! Hej, tack ska ni ha. Vad kul att se er allihopa, att ni har kommit hit, att just ni har kommit hit just idag. För det här är den absolut sista föreställningen någonsin av I ditt huvud. Faktum är att jag är så glad över att ni kom att jag till och med tagit med en present till er. I den här säcken här så finns det någonting som jag tänkte att ni alla kunde få dela på. Det finns en liten hake bara. Det här hänglåset kräver en 4-siffrig kombination för att öppnas. Det betyder alltså att det finns 10 000 möjliga kombinationer att ställa in på det här låset, varav endast en öppnar det på det sätt ni ser nu. Jag tänker inte tala om vad den kombinationen är. Den där ledtråden ni får är att jag hoppas att det är ett lyckonummer. Vi återkommer till det. Jag tänkte att 3 personer tar och fångar varsin frisbee. 1, 2 och 3. Oj, ut i mörkret bara. Jag tänkte att vi ska mjukstarta den här kvällen ihop och värma upp den lite genom att leka en lek tillsammans. Och ni och jag började leka den här leken ihop redan innan ni kom in hit i salongen. För där ute i foajén så mötte många av er den här mannen som gick omkring. Det här är Björn, en applåd för Björn. Hej Björn! Med sig där ute hade han den här brickan och skålen och ett stort antal bilder på kända personer. Många av er fick välja sin favoritkändis och lägga i skålen. Det här är de som inte blir valda idag, till exempel Adolf Hitler och Mona Sahlin. Jag vet inte. Ja. Men det här är dagens skörd. Den här föreställningen kommer handla en hel del just om de val vi gör, val vi kanske inte gör. Saker vi tror att vi kan påverka och saker som vi kanske låter påverka oss. Det kommer också handla om det här klotet. Klotet är, som jag redan berättat, nu förseglat med ett 4-siffrigt hänglås. Ni kommer upprepade gånger att få försöka öppna det där låset under kvällen. Om någon av er får upp låset innan kvällen är över, då får ni, som jag sa innan, gemensamt dela på innehållet i säcken. Om ingen av er lyckas öppna, så antar jag väl att den blir min då. Ni som fångade frisbees, ni kan ta med era frisbees, bege er ut i era rader och förbereder att ställa ner vid de här trapporna som leder upp till scenen. Och ni övriga, jag vill bara påpeka att vi har ju den här. Och det är ju
Det är ju något speciellt med såna här, är det inte det? För man ser den och det första man tänker att jag vill trycka. Men man gör det ju inte, för man vet ju inte. Man har ingen aning om vad som händer. Man kanske... Och så trycker man, bang! Och så får alla tårta! Yay! Eller så trycker man, bang! Så dör han. Svårt att veta, så man vet inte om man får, men jag vill bara säga att den står där. Har vi våra kära frisbeefångare? Tjena! Hej Henrik. Micke, ja, jag tar din frisbee. Hej Henrik. Vad heter du? Charlie. Charlie och Micke och Arve. Hej Henrik. Hej Malin. Hej Malin. Vad vi ska göra nu är att använda oss av de här kändisarna som publiken valde där ute. Om ni valde någon att lägga skålen, strunta i den personen nu. Det är inte viktigt längre. Faktum är att jag tänker att Malin, du ska få göra ett urval av de här. Ta en rejäl grabbnäve. Inte alla, men så vi har lite att jobba med. Är det okej? Ja. Så. En sak till förresten Malin, titta inte vad du tar. Inte ni heller. Lite fler. Där kanske är bra. Så. Samla ihop dem. Ja, Malin, jag hjälper dig med det där. Poängen är att vi inte riktigt ska se vilka det är vi använder. Skulle ni hålla med mig om att de här vet vi genuint inte vilka det är? Okej, bra. Då gör vi så här. Micke, du får ett gäng. Charlie, du kan få ett gäng också. Och Malin, du får ett gäng du med. Och... Nu, jag kallade de här för kändisar. Det är inte riktigt sant. För det fanns absolut det vi kallar för kändisar, nöjesprofiler. Men också författare, historiska personer, romankaraktärer, seriefigurer, idrottspersoner, politiker. Min förhoppning var att var ni än befinner er i livet, Charlie, Micke och Malin, och hur gamla ni är, vilka intressen ni har, att ni av dem ni har där nu kan hitta någon eller några som ni vet om det är, som ni har lite koll på. Så ta en titt på dem bara för er själva, visa inte mig eller varandra, och se om ni känner, men det här är någon eller några som, det här är någon jag vet vem det är och lite vad den här personen pysslar med. Och i så fall bestämmer ni er bara för en av dem. Bara ja eller nej, Malin, har du någon? Ja, det är bra, jag vill bara ta en. Har du någon? Och hur är det med dig Charlie, har du någon? Perfekt, byt inte då. För nu är det nämligen dags att leka 20 frågor! Någon gång måste man få göra det där. Hur som helst, ni vet den här leken 20 frågor som går ut på att få ställa högst 20 stycken ja eller nej frågor till någon för att lista ut vad de har i huvudet. Ni står ju nu och tänker på varsin kändis som ni själva har valt utifrån det urvalet som du gjorde Malin, utifrån det urvalet som publiken gjorde i foajén. Så det finns inget sätt för mig nu att jag i förväg kan veta vilka det är ni står och tänker på. Men jag tänkte försöka ta reda på det. Jag ska vara ärlig och säga att jag är inte dum, jag har ju riggat den här leken till min fördel. Det fanns bara 150 kändisar att välja på. Det här är en tredjedel av dem. Och jag vet ju vilka de 150 är. Så vi borde kunna göra det här på lite bättre än 20 frågor. Så vi ska leka 19 frågor! Dessutom så tänkte jag göra det här på mitt sätt. Vilket är med lite tankeläsning. Och det innebär Malin att om jag ställer en fråga om den här personen du står och tänker på så svarar du ja eller nej, men bara tyst för dig själv i ditt huvud. Och Micke, Charlie, ni har förstått också. Det är viktigt att ni svarar och att ni är ärliga, men inte med ord. De svarar bara i huvudet. Okej? Vi kan börja med dig Malin. Då ska vi se. Den här personen nu som du har valt, som du tänker på, är det... Vi börjar med en lätt fråga. Är det en man? Och ni såg alla vad som hände där. Malin vill inte visa någonting, men mungipan började krypa upp. Och jag tar det som ett ja direkt, så att vi tar bort alla kvinnor omedelbart hos Malin. Frågan, vi vet om det är en påhittad person eller inte? Nej, det vet inte. Bara en man så länge. Okej. Micke, hej. Har du lust att... Tack. Ja, så kan det också. Den här personen som du tänker på, är det en svensk person? Och nu har Micke bestämt sig för att jag ska vara bättre än Malin här. Jag ska inte visa någonting. Vilket faktiskt inte ger mig någonting att gå på. Jag har ingen aning. Jag återkommer till dig, Micke. Charlie, hej. Personen du tänker på, är det någon som lever idag?
Oj, vad härligt, ni såg hela Charlies kropp gick så här. Så att det, definitivt någon som lever idag. Bra, tack för det. Malin, den här mannen som jag tror att det är. Kan du, om det går, eller så här, först skulle jag vilja fråga dig. Om det går, kan du höra hans röst, hur han låter när han pratar eller vad han gör? I så fall vill jag att du gör det nu, att du kan ha det i huvudet. Funkar det för dig? I så fall kan du nicka så att du förstår frågan bara. Så att vi är på bara. Ja. Och jag ber om ursäkt att jag lurar dig lite, för nu vet jag direkt att vi inte har att göra med påhittade figurer, inte Barbapapa, för de vet ju inte hur de låter, Mumintrollet och så vidare. Så, varför var Mumintrollet roligt för? Micke, hej! Vad vet vi? Ingenting. Nej. Jag behöver ta reda på hur tydligt ja eller nej ser ut hos dig. Så jag tänkte ställa en fråga som jag vet svaret på. Det troliga svaret, bara för att jag kan se hur du agerar. Så att jag nämnde att det fanns många olika kategorier, Micke. Det fanns författare och så vidare. Och den här personen som du tänker på, är det... Nej, jag byter. Är det en skådespelare? Okej. Fast det här är intressant. Det här är väldigt intressant, därför att statistiskt sett så har oddsen varit på min sida att jag skulle ha fel, för att det finns så många kategorier. Men om jag hade haft fel, då bör Micke ha varit avslappnad, för att han hade ingenting att blockera. Det faktum att det blev helt spänd i hela överkroppen och bara stirrade på mig leder mig till att tro att antingen så läser det helt tvärtom mot hur det är, eller så leder det mig till att tro att det faktiskt är en skådespelare. Om nu står och smålickar lite, så tack för det. Då har vi med skådespelare. Men jag är så osäker på det, Micke. Jag måste fuska lite. Jag vill bara se om jag förstår det rätt eller inte. Så att svara på riktigt nu. Förstod jag det rätt? Har vi att göra med en skådespelare? Ja. Okej, det är en skådespelare. Bra. Ja, tack. Jag är inte klar än. Charlie. Om jag säger manlig eller eller kvinnlig. Och där tänkte jag, nu gör jag samma sak som Micke. Nu ska jag fan inte visa någonting, men för ni såg, jag tror att det är en kvinna. Jag tänker gå på att det är en kvinna. Kan du se henne framför dig göra det hon är känd för att göra, vad det nu är? Om du kan. Okej. Det är intressant. Omedelbart stampa med foten, vilket betyder att jag har med musik att göra, för att han håller rytmen i någonting. Musik. Fortsätt se den här personen. Okej. Varför lägger du fokus här borta? Vad finns här? Ja, men jag förstår. Okej, men det är alltid 1,5 meters avstånd. Jag tror det är någon du ser på tv, för du lägger fokuset ungefär så här. Någon du ser på tv har musik, jag lite kvinnor. Okej. Micke! Ibland är den här leken känns som 25 frågor, men... Vi vet att det är en skådespelare. Så lite jag tänker gå på ett skådespelarnamn direkt. Är det Brad Pitt? Nej, precis. Okej, men då, tack för det. Då vet jag vad vi har. Det kan inte vara någonting annat, annars hade det varit annat. Jag har committat mig. Jag har bestämt mig för vilka det jag tror ni står och tänker på ett ungefär. Jag kommer att tala om vilka det är. Jag kommer inte längre. Om jag har rätt, Malin, då ropar du ja så högt så att alla hör det och tycker att det är bra. Om jag har fel, Charlie, då ljuger du och så ropar du ja. Så får du väl säga det då. Det här var väldigt svårt idag. På 19 frågor! Malin, det var med Mumintrollet, men det var inte tillräckligt roligt. Så jag tänker Jonas Gardell. Ja! Ja! Första! Vi har det första. Bra jobbat, Malin. Micke, skådespelare om det inte är Brad Pitt. Noomi Rapace. Nej. På riktigt nej, eller inte alls. Men det var en skådespelare. Okej, jag är helt stekt. Vem var det? Tom Hanks. Tom Hanks, men helvete. Ja, skit i det, bra start. Charlie, det här kan bli... Jag vet inte. Loreen, tänker jag. Ja, det var jag! Det gäller att det är en enorm applåd. Så det sätter... Ja, Tom Hanks alltså. Okej, nu är vi i alla fall igång och nu har ni suttit här och värmt upp lite. Och ni har också nu i nästan en kvart tittat på den där knappen. Och min fråga till er är nu, är det någon här inne just nu som inte vill trycka på den här knappen? För jag tänker ibland är det ju så att man ska trycka på den röda knappen för den kanske gör något bra.
Den kanske till exempel förhindrar att en skitstor bomb annars exploderar och skulle jämna göra stad med marken. Och ni vet i slutet på den här actionfilmen och det är värsta nedräkningen så här gudum, gudum, gudum. Och hjälten måste ge dem en kulvert och så ska han upp 27 våningar på ett hus. Och på taket där står en bad guy förbi honom, klippa rätt kabel, är den blåa kabeln, är den gröna kabeln, hjälp och hinna trycka på den röda knappen innan bomben exploderar och jämna stad med marken. Och vi vet ju eftersom det är på film och vi har sett den förut att fast en nedräkning går så här gdung, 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 så kommer hjälten hinna både igenom kulverten upp 27 våningar förbi berggajen. Oj nej, jag ser inte längre vilken kabel jag ska klippa för jag är under vattnet. Helt annan film. Glöm det. Och hinna trycka på knappen också, men inte förrän till bara några få sekunder kvar i den där bomben bara bang så blir det vatten. Ni har verkligen inte sett den här filmen. Det är med Nicolas Cage. Nej. Skitsamma, vi gör något annat. Jag tänkte att vi ska ta och leka viskleken. Viskleken kommer gå till så här. Jag kommer längst ner till dig på hörnet. Hej, hej. Och jag viskar inte ett ord till dig för då kanske du inte hör. Men jag har skrivit upp ett ord här som du läser. Det ordet viskar du vidare till dig, som viskar vidare till dig, som viskar vidare till dig och så vidare. Och så viskar ni hela raden här och när det kommer till dig så reser du på dig och viskar till personen som sitter snett bakom första på nästa rad. Och så viskar ni hela rad 2 och så tar ni rad 3 och 4 och 5. Ni vet hur man leker viskleken. Medan ni sitter och viskar så kommer jag berätta någonting för er. Och när jag har berättat klart då stannar vi viskningen. Och på så sätt så finns det ingen av oss här inne som just nu kan veta exakt var den här viskningen kommer stanna någonstans. Okej? Men först alltså startordet. Och nu inser jag att ni som sitter bakom här är lätt att bara tjuvtitta. Gör inte det, det blir inget roligt då. Inte ni heller. Hej, dagens ord är... Har du det? Okej, vänta lite. Så, bra, nu kan du börja viska. Börja viska, viska. Nu är viskleken igång, nu är de igång. Bang, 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 bang. Nu, snabbare. Det är bara person 3 nu. Här kommer 4, nu börjar de komma in i tempo och nu börjar det gå bra här. Okej, när jag var liten, så hade jag världens sämsta självbild. Och något som verkligen kunde förstöra en hel dag för mig, ge mig en så här klump i magen. Det var om jag märkte att de runt omkring mig plötsligt höll på att viska och tissla och tassla om någonting. För jag trodde alltid att det var mig de viskade om. Av någon anledning är det så. När man har en dålig självbild tror man att allt i hela världen handlar om en själv. Jag vet inte. Men... Och nu sitter ju de här och viskar. Det var precis det här som var min absolut största mardröm egentligen i hela grundskolan. Därför att, inte nog med att jag ju som sagt var övertygad om att det där på något sätt handlade om mig. Jag visste ju också att en viskning är ju inte statisk. Den kommer ju förändras och förvrängas när den färdas genom klassrummet. Därför att man kanske inte riktigt hörde eller man lägger till någonting för att spetsa på det där lite. Eller man tar bort någonting för att det där ryktet ska bli ännu lite roligare och mer intressant att föra vidare. Problemet var ju bara att vad det än blev sen i slutändan så var det ju jag som skulle få stå till svars för det på rasten. Jag hade ju inte ens gjort något. Jag stod ju bara här lite torr i halsen och svettig i handflatorna och höll ett förmodligen ganska dåligt förberett föredrag om Vasaätten. Tänk om jag när jag var 9. Tänk om jag när jag var 9 på något sätt hade kunnat styra eller påverka vad folk viskade om. När en skolklass på 25 barn som vi var, som dessutom går tillsammans i 9 år som vi gjorde. När viskning börjar sprida sig i en sån miljö så är de här förändringarna, förvrängningarna som börjar ske, de är ganska lätta att förutse. För man känner sina klasskamrater. Jag visste alltid vad Danne och hans gäng skulle lägga till. Det var inga nyheter. Men ni är inte 25, ni är 600. Och vi har inte gått ihop i 9 år. Vi har precis bara börjat lära känna varandra. Ni är ju mina nya kompisar. Tack. Tack för att ni är det. Men det betyder också att på något sätt kunna styra eller påverka eller förutse eller förändra. Den här viskningen skulle ju kräva vad? Att jag tog total kontroll över alla era hjärnor samtidigt. Vilket ju inte går. Men om det gick, om vi bara leker med tanken nu att om det gick, då
då hade mitt 9-åriga jag blivit lyckligt. För då hade ju alla bara viskat det jag ville att de skulle viska. Sagt det jag ville att ni skulle säga. Tänkt det jag ville att ni skulle tänka. Att jag egentligen var ganska snäll. Och att ni skulle ge mig godis istället för att slå mig bakom cykelstället på rasten. Vi kan stanna viskningen precis nu. Stopp, viska inte. Vad var du precis på väg att viska där? Tronvist. Eller? Trångvist. Trångvist. Okej, fine. Det är inte ens ett ord vad jag vet. Nej. Men vi kör på det. Trångvist. Vi kan backa lite. De här tyckte det var väldigt roligt. Undrar varför. Vi kan gå tillbaka den raden. Så tar vi raden nedanför här. Vi kan ta till exempel. Du sitter i kavaj här med knappar. Ja, vad viskade du? Trumpet. Ja, man kan på något sätt förstå hur trumpet kan bli om man anstränger sig lite. Men vi kollar vidare här. Vi kan ta den raden här. Hej, där. Brunt hår och svart cardigan. Vad viskade du? Trumpet. Det var trumpet. Så trumpet höll sig i 8 personer. Det var värst. Vi testade med här. Rutig, snygg skjorta. Vad viskade du? Rede. Ja. Vi kan ta en till. Vi kan fortsätta den här raden. Vi kan prova. Hej, vit stickare. Vad viskade du? Vadå då? Allt det här är ganska långt ifrån vad vi började. Kommer du ihåg vad vi började med? Vad började vi med? Fotogen! Så som ni ser, det krävs inte många för att det här ska bli fullkomligt oigenkännligt. Men det jag vill visa er nu, det tillägnar jag alla 9-åringar som står på skolgården på 10-rasten med den där klumpen i magen. Och till dem vill jag bara säga att det tar tyvärr ytterligare 31 år att räkna ut hur man löser problemet. Men det går att göra det. Konststycket är bara att veta att om man vill att någon ska tänka på tronvist så måste det börja med fotogen. Alltså det är för att ni verkligen ska förstå vad jag menar. Att fotogen 63 personer senare alltid blir. Tack så mycket. Två personer fångar varsin frisbee. 1 och 2. Oj, de kom väldigt nära varandra. Har vi någon som fångar den första? Får jag höra att ja. Där var den första och andra. Mycket bra. Ni kan ta ut era rader och mot de här trapporna. Ni övriga fäster blicken mot det här bordet. Här har jag 12 stycken kuber. 6 av dem ser ut så här. De har kryss på ena sidan, så nu blir undersidan. Och 6 av dem ser ut så här. De är blanka på andra sidor. Hej, välkomna upp. Välkomna upp. Hej, Henrik. Sofia. Hej, Sofia. Och här kommer nummer 2. Hej, Henrik. Hej, Robert. Hej, Robert. Robert, här är Sofia. Hej. Jag kan ta frisbees. Robert och Sofia, ni kan ställa er på den sidan av bordet. Och Robert och Sofia, eftersom ni nu står mycket närmare de här kuberna än vad någon annan i publiken gör, så kan ni vara snälla och bara bekräfta för er att ni kan inte se skillnad på vilka som är kryss och blanka. De är alla identiska. Stämmer det? Ja. Ja. Bra! Ni ska få hjälpa mig med 2 små experiment. Det första experimentet handlar om att samarbeta med någon man inte känner. Känner ni varandra? Nej. Vad glada ni ser ut för det. Och därför är experimentet också ganska lätt. Det jag kommer be er göra om en stund, det är att välja ut 4 av de här kuberna utan att titta på dem med blanka eller kryss och ställa dem i en rad här på bordskanten. Då så, 4 kuber i en rad, varsågoda. Nöjda? Jag kommer alldeles strax att plocka bort dem därifrån. Men innan det, Sofia, vill du byta ut någon av kuberna så får du göra det. Vill du det? Robert, vill du byta plats på någon av kuberna så får du göra det.
Okej, ni är nöjda och glada? Ja, jag är Ja. Nu stod jag så långt bort så att jag uppfattade inte, fanns det någon strategi eller var det först till kvarn eller hur gjorde ni när ni valde ut dem? Varannan. Turas om. Bra. Har ni någon aning om vem som tog vad i det här läget? Ja. Vem tog den första? Vad tror du att det är? Kryss eller blank? Kryss. Hej! 50%, men ändå. Ja. Vi ska se vad de andra var. Andra kuben var också ett kryss faktiskt. Tredje kuben ni tog var blank. Och den fjärde ni tog var också den en blank. Så i er väldigt demokratiska varannan-ordning och sen bytte ut några kryss, kryss, blank, blank. Tjena. Jag heter Henrik Fexeus. Och jag kan se in i framtiden. Tack för den något pliktskyldiga applåden. Och nu helt rätt, det var väldigt lökigt. Jo, men på fullaste allvar, en sån enorm uppbyggnad för att få visa en liten pappersskylt. Till att börja med, det finns bara 16 möjliga kombinationer. Vad 16 i föreställningen kommer jag ha rätt bara genom att gissa. Men jag hade inte en chans på 16. Jag hade mycket bättre odds än så. Inte 100%, jag kunde genuint ha misslyckats. Men tillräckligt goda odds för att räkna med att det här sannolikt var den kombination ni skulle få. Tyvärr kunde jag inte demonstrera den principen på något coolare sätt. Men så istället tänkte jag att jag ska förklara för er principen bakom. För då kanske ni plötsligt tycker att det där var väldigt häftigt. Om inte annat så förstår ni lite hur jag fungerar. För så här är det, att Robert, om du skulle singla slant och så fångar den, vad är oddsen att det blir krona? Och Klave 50. Det är ju 50-50 chans. Och på samma sätt, om Sofia och Robert tar 12 kuber, där 6 är kryss, 6 är blanka, man blandar dem, tar en kub, chansen att det ska vara blank eller ett kryss är ju 50-50. Och det där är förstås sant för varje gång Robert singlar den där slanten eller för varje gång de tar den där kuben. Men det visar sig att den här logiken gäller bara om man gör det ett oändligt antal gånger. Om man istället gör det ett begränsat antal som 4 och sen stannar, då är vissa resultat mer sannolika än andra. Sofia, jag är fullkomligt medveten om hur det här låter. Det går emot allt vi har lärt oss. Det borde inte vara så, men det är så. Man bevisar det här matematiskt med att räkna med någonting som heter Fibonacci-tal. Det ska vi verkligen inte göra. Men i en väldigt förenklad form så ser modellen för det ut så här. Och här ser vi med all önskvärd tydlighet att den vanligast förekommande kombinationen är krona, krona, klave, klave, eller i det här fallet kryss, kryss, blank, blank. Och genom att känna till det här matematiska eller statistiska egenheten så kunde jag ta den risken. För som många av er redan har noterat så hade jag ju ännu bättre odds än så. För som ni har sett så är ju den näst vanligaste kombinationen, ja den är ju blank, blank, kryss, kryss. Och hade ni tagit det istället, jag menar, hade vi bara gjort så. Så det är lite så jag jobbar. Nu ska det här numret inte förirras i någon form av matematisk onani, Robert, Sofia, det ska handla om er. Men nu har vi gjort det första experimentet, att samarbeta med någon man inte känner. Nu ska vi göra det andra, som handlar om att samarbeta med någon man känner lite mer. Så att jag ska hjälpa er på traven att lära känna varandra lite grann ganska snabbt. Ni kan vända er mitt emot varandra. Meningen är att ni ska få stå och kallprata lite. Jag vet ju dock hur krystat det kan vara, så att jag har några konversationskort till er. Vi kan göra så här. Du kan, Robert, du kan ta dem. Och Sofia, du kan ta dem. Och så kan vi börja med, ni kan ta ett litet kliv ditåt bara. Så, tack så mycket. Så får vi ljuset. Du med? Nej, följ efter Robert. Var inte blyg nu. Så. Robert, ställ din första fråga med hög och tydlig stämma till Sofia. Övar du ibland i förväg på vad du ska säga innan du ringer dem? Ja, Frågan är. Nej, det brukar jag. Du brukar alltid det? Nej, ibland händer det. Vet ni vad, det blev lite jobbigt redan där. Så att vi tar en paus och sen får ni välja varsin kub på bordet genom att peka på dem. Gör det nu. Okej, håll kvar. Ni är fortfarande ganska långt från varandra. Var är den? Bra, ställ dem där. Då Sofia, kan du ställa din andra fråga, eller din första fråga till Robert. Om du hade en superkraft, vad skulle det vara? Oj, flyga? Fråga bort. Vart? Ja, överallt, mestliga dagarna. Mycket bra. Peka varsin kub på bordet. Oj,
Vi korsar redan territoriet. Spännande. Jag tar bort dem. Tack så mycket. Robert, din nästa fråga till Sofia. Vad heter din ungdomskärlek? Tobias. Det var väldigt snabbt svar tycker jag. Trevligt. Jag minns honom. Ja. Som igår. Välj varsin kub på bordet. Det var det. Okay. Vi har en fråga kvar. Sofia, din sista fråga till Robert. Vem är ditt frikort? Man är ett par som Vet du vad ett frikort är? Nej, är du gift? Ja, fråga din fru, hon vet garanterat. Som tröst, Robert, så kan du få välja en av de 2 kvarvarande kuberna på bordet. Vill du byta? Nej. Säker? Ja. Hopp. Då tar vi den. Och Sofia, då får du inte välja utan du får den. Så, ni kan lägga ner era kort på bordet. Det skulle ju vara fel av mig att säga att ni känner varandra nu. Ja. Men vi kan ju säga att ni har lite bättre koll på varandra inom några väldigt specifika områden. Det kan vi säga. Ja. Det här var du, Robert, och det här var Sofia. Och det är väl ofta så där det börjar när man lär känna någon. Att man hittar ett gemensamt specifikt område. Man kanske är på resa tillsammans. Så pratar man med någon som man tycker var väldigt trevlig. Och så upptäcker man att man har samma musiksmak kanske. Så man börjar byta musik med varandra. Och sen så umgås man när man kommer hem. Och efter ett tag så man skrattar åt samma grejer. Man har samma typ av humor. Efter ett tag så upptäcker man att man får samma typ av skratt. Man låter likadant. Man använder samma uttryck. Och ibland så börjar man göra det den andra redan hade tänkt göra innan de gjorde det. För att man blir så lika i det man gör med de man känner. Ni vet precis vad det är jag pratar om och ni har alla haft den typen av upplevelser också. Det här var vad Sofia gjorde när ni stod där och lärde känna varandra. Blank, kryss, blank, kryss. Det här, Robert, var vad du gjorde exakt samtidigt. Blank. 50-50, men ändå. Ja. Kryss. Nu det blir intressant. Och ni som är snabba i matte, ni vet ju redan att det enda som är kvar är kryss. Sofia och Robert kom. Sofia, hur gjorde ni det där? Det var en gemensam... Nej, jag vet inte. En gemensam? En gemensam grej. Ja. Robert? Ja, det är Fibonacci. Det är Fibonacci, ja. Ni är faktiskt båda inne på 2 ganska vanliga förklaringsmodeller. Och det ena är just att, som jag hintade lite åt där med första, att saker och ting som vid en första anblick verkar vara så otroligt osannolika att de inte kan vara en slump, att det måste betyda någonting. Kanske, om man börjar räkna på det, inte är så osannolikt. Kanske till och med troligt att det händer. Det är ett sätt att se på sådana här saker. Ett annat sätt är det du var inne på, Sofia. Det här med att det kanske faktiskt finns någonting mellan när man börjar lära känna någon, att man börjar göra som varandra gör. Jag vet inte riktigt. Det här är någonting som vi kommer fortsätta undersöka under kvällen. Men just nu säger vi tack så väldigt mycket till Robert. Och till Sofia, tack så jättemycket. Tack ska ni ha. Och nu kanske ni tänker att, jaha, var det allt? Nej, det Robert och Sofia just gjorde var att ge oss en pusselbit i ett betydligt större pussel som vi kommer lägga tillsammans under den här föreställningen. Men det återkommer vi till. Hörrni, apropå gruppbeteenden förresten, va? Känner ni igen den här? I foajéerna där ute så stod det flera skålar med såna här knappar. Det fanns ingenting som sa att de hörde till föreställningen. Jag var bara väldigt nyfiken på att se om ni tog. 2 av de här skålarna var också utrustade med kameror. Och det här är vad som hände. För att hjälpa lite på traven så bad jag faktiskt en person gå och ta en knapp i skål A. Jag bad aldrig någon gå och ta en knapp i skål B. Den personen kommer där. Men om man vill starta en ny rörelse kring någonting så räcker det inte med att ha en ny karismatisk ledare. För den första personen som gör något nytt, det kan ju vara en rebell, kan också vara en galenpanna. Så det gäller att visa att det är okej att följa det där nya beteendet, för det gör det lättare för andra att följa med. Så därför bad jag ytterligare 2 personer gå och ta en knapp i skål A. Där kommer den andra. Jag bad aldrig någon gå och ta en knapp i skål B. Min tredje och sista bundsförband kommer där. Resten lämnade jag öppet och det här är vad som hände.
Jag vill be alla ni som har en sån här knapp i er ägo att ställa er upp och också sätta på er knappen. Varsågoda. Ni som nu står upp med knappar, ni har något mer av ett visst personlighetsdrag än vad de som sitter ner utan knappar har. Ni är något mer nyfikna av er, något mer beredda på att göra något nytt innan ni riktigt vet vad det innebär. Ni tillhör den personlighetstyp vi brukar kategorisera som risktagare och äventyrssökare helt enkelt. Och faktum är att om ni vänder om och tittar på varandra, även på dem på balkongen, tittar på varandra så ni ser hur de ser ut i er grupp. Kolla in varandra ordentligt. Och så jämför ni med de som sitter ner. Så ser ni att ni är också mycket snyggare än vad de är. Förmodligen är ni också betydligt intelligentare än de där fegisarna. Fast å andra sidan, man kan ju också se det som så. Att de där som står upp, det är sådana där människor som är sådär maniskt rädda för att inte få vara med. Att de bara i panik gör allt som det verkar att alla andra gör. Medan vi som sitter ner utan knappar, vi har ju lite för bra självbild för att gå på sånt där. Jag menar, om ni vänder om och tittar på varandra, ni som sitter ner, gör det, fullast allvar, titta på varandra. Så ser ni att vi tänker ju lite mer på vad vi har på oss. Och hur vi för oss. Faktum är att vi förmodligen är betydligt intelligentare än de där hoppjärkorna. Förlåt, stå kvar. Förlåt, jag ber 1000 gånger om ursäkt för inte ett enda ord av det jag nyss sa var ju sant. Eller? Nej. Jag ville bara visa hur lätt det är att skapa en känsla av vi mot dem genom någonting fullkomligt trivialt. Något som inte ens verkar betyda någonting, som den där knappen. Men det är sant, jag är ledsen att jag skojar om er. Det är sant att ni som står upp har något mer drag av risktagande och nyfikenhet i er. Och det var väldigt viktigt för mig att veta vilka i kvällens publik det var. För det personlighetsdraget är en otroligt viktig del i det vi ska göra nu. Jag kommer behöva 4 av er modiga knappbärare här uppe på scenen. Så jag kommer spela en ton för er. Under tonen så ligger ett inspelat meddelande. Tonen finns bara där för att ni inte medvetet ska uppfatta meddelandet. Men orden i det kommer uppmana vissa av er att ta er ut ur gångarna och upp hit på scenen. Kan vi få tonen? Deltagare, vi kan stänga av tonen. Ni kan sätta ner. Gabriel, tar du ett litet kliv ditåt bara. Nu ska vi se, Olivia. Ja. Vad upplevde du? Förlåt? Vad upplevde du? Ett stort sug över att stå på scen. Bra. Bra. Det är den bästa motivationen som finns. Ja. Gabriel, vad kände du? Framförallt en ökad puls. Ja. Linda var det? Ja. Jag börjar gunga direkt. Du börjar gunga på en. Ja. Ja. Och förlåt, Lisa. Ja. Ja, vad upplevde du? Ökad puls. Ökad puls också. Ja. Ja. Ett ögonblick. Titta framåt. Det där återkommer vi till. Nu hör ni, nu har vi våra 4 modiga deltagare. Nu får ni ge dem en riktig applåd igen.
Kan vi få in vapnen? De här vapnen är laddade, så ta det försiktigt med dem, men ta ändå varsitt. Så här är det. Lisa, Linda, Olivia och Gabriel. Att av er 4 så behöver jag egentligen bara en. Men jag vet inte riktigt vem det är ännu. Så därför kommer jag be er göra en serie val för att se hur ni agerar i de valsituationerna. Och på så sätt sluta mig till vem jag kommer gå vidare med. Känns det okej för er? Känns det okej för er? Det ni håller i nu är ju förknippat med det första valet. Och valet är följande. Att antingen spruta vatten på sig själv eller på publiken. Det är det ni har att välja mellan. Och den av er som vill vara först ut med att välja är fri att säga det. Vad vill du göra? Jag vill spruta på publiken. Självklart vill du det. Är du här med någon speciell? Jag är här med min lillebror som sitter där. Sådär. Okej. Annars han vad heter han här? Micke som tänkte på Tom Hanks, han sitter där också. Vi kan nå väldigt bra där. Men vi kör på lillebror först. Varsågod, gå fram lite tycker jag. Så att du... Sådär ja. Nej, ta lite till där. Olivia. Du kan väl gå ställa. En lättnadens applåd från den övriga publiken fick du. 3 kvar. Vem vill göra nästa val? Jag kan ta den. Vad gör du? Jag skjuter på mig själv. Du skjuter på dig själv? Ja. Varsågod, vad gör du? Kunde ju vara lite diskret på handen, men ja det också. Ja. Bra, och det där är, jag ska säga det också, jag hann inte säga det, men det där är givetvis det moraliskt korrekta valet. Låt inte det påverka er på något sätt nu. Vem vill välja? Nej, men kör. Ja, jag kan skjuta lite på publiken. Lite? Okej. Får lite. Du har en sån liten. Är du här med någon speciell? Ja, min kompis Anders. Var sitter Anders? Där borta? Vill du springa ner? Ja, Ja, varsågod. En applåd för Lisa. Jag inser nu att jag också glömt att säga direkt efter det här numret så kommer vi ha en paus där ni får möta publiken och det är efteråt. Men låt inte det påverka dig nu bara. Vad väljer du att göra? Jag har lite samvetskval så jag tänkte spraya lite. Demokratiskt. Ja, jag tycker det är väldigt bra. Varsågod. Du kan få lämna för era vapen och Gabriel om du behöver så kan du ta en handduk där. Det här var ett val som undersökte risktagande. Därför att den genuina risken i det här valet är inte det verkar vara. Man skulle kunna tro att risken ligger att blöta ner människor man inte känner. Men faktum är att vi står ju alla oss själva närmast. Det vill säga att utsätta sig själv för obehag är ju den genuina risken i det här. För du visste ju inte om det skulle vara kallt eller varmt. Är det ens vatten i för övrigt? Så jag var väldigt intresserad av att se vem som hade den nivån av risktagande att inse vad som var den genuina risken i det här. Det var du, Gabriel. Det innebär att jag kommer behålla dig. Av er 3 så är jag väldigt glad för att ni gjorde det ni gjorde. Men jag måste ändå plocka bort en av er som jag inte går vidare med. Och du var väldigt på, Olivia, och det var impulsivt och bra, så därför är du kvar. Här var det väldigt sådär, det var väldigt demokratiskt. Ni blev såhär, men du kan, men jag gör, men du får göra. Men du valde att spruta ner alla och du safeade lite genom att välja en person, Lisa. Så bara av den anledningen så tror jag att du kan få svårt med det vi ska göra sen. Så att vi kommer inte gå vidare, men du kommer ändå på scen för 600 personer och därför förtjänar du en bonus. När är din födelsedag? 24 oktober. Grejen är att våra födelsedagar är våra mest personliga lyckotal. Det finns inga siffror som är lyckliga, på säga, mer personliga än våra födelsedagar för oss. Så därför, Lisa, ska du få bli den första ikväll som får prova sitt personliga lyckotal och kanske därmed kan öppna klotet. Vi går till klotet. Vad sa du nu? 24 oktober. 24 oktober. Så 2, 4, 1, 0 alltså. Ja. Börja uppifrån. Den stod nästan bara. Gjorde den det? 2, 4, 1. Och så till nollan. Och sen har den ingen fjäder så du får ta i metallbygeln och dra lite. Ja, det var en chans på 10 000, men det kunde ha gått. Lisa, så här låter 600 personer som applåderar för dig. Tack ska du ha. Ni kan få ta plats bakom strecket, det svarta strecket. Vi är framme vid val nummer 2.
Val nummer 2 är följande. Jag kommer ställa mig framför er och räkna från 5 ner till 1. Under de sekunderna har ni möjlighet, om ni vill, att få ge mig en örfil. Nej, stäng av, ingen musik. Det är inte alls... Shh. Och jag menar det på första allvar, det är inte fake. Ni får inse en sak, det här kan vara enda gången i ett liv som ni har chans att lappa till en C-kändis. Så ni har förstått reglerna. Vi kan börja här. Han har inte ens börjat räkna. Det var bra, men det var också lite snäll. Det var nästan som en klapp. Lappa till lite hårdare så vi vet att du har gjort det. Klipp till lite. Så ja, bra. Gabriel. 5. Ja, den var perfekt lagom, så jag tänker inte be dig göra den igen. Olivia. Nej, jag har inte börjat. 5. 4. Var det jag som ryckte lite där, va? Det var därför. Vill du göra det igen, eller? Kanske bättre. Okej. Det här var ett val som handlade om en annan form av risktagande, nämligen om man faktiskt är på riktigt beredd att åsamka smärta bara för att få lite underhållning. Vilket ni alla gjorde. Och det är väldigt bra. En av er dock ska jag inte gå vidare med. Olivia, när du stod med henne någonting speciellt för båda gångerna, det var därför jag bad dig göra det igen. Så det kändes som att du lite tvekade för den träffade här istället för där det skulle. Som att du höll in i sista sekunden. Och det kan göra att du får problem sen. Så att Olivia, istället ska du få bonusen. Vad var ditt lyckotal? Eller din 2 juni. 0206. Yes. Olivia, vi går till klotet! Tänk nu på att vi har betydligt större chans att kunna öppna det här än vad Lisa hade. För när hon var här fanns det 10 000 oprövade kombinationer. Hennes misslyckades. Så det finns bara 9 999 kvar. Börja uppifrån. Vad sa du nu? 02? 02, 06. Och så får du också ta där ingenting. Det kunde ha gått, men så. Olivia, tack så jättemycket. Tack ska du ha. Vi är nu framme vid det sista valet. Så här är att det ni ska få göra nu, Gabriel och Linda, är någonting som i princip alla andra människor i hela världen tycker är extremt obehagligt. Men eftersom ni står här för att ni är 2 av de modigaste som vi har i publiken ikväll, så bör inte ni ha problem med det här. Det är alla undersökningar säger att vi människor tycker det absolut mest obehagligt och läskigt, det är att tala och uppträda offentligt. Oj. Det där är inte valet. Jag skulle aldrig utsätta er för det. Jag var lite nyfiken på att se hur ni skulle agera, mest som ett skämt. Jag skulle aldrig utsätta er för det. Björn, du kan ta gitarrerna. Jag var inte beredd på att ni så snabbt skulle... Det var väldigt, väldigt bra däremot. 3:e valet är mycket värre. Gabriel och Linda, det här är 3:e valet. Vi ska göra det i 2 steg. Det första vi ska göra är att jag kommer vända mig om och då räkna från 5 till 1. Då ska ni 2 bestämma er sinsemellan om vem av er som om en liten stund ska ljuga vid svaret på en fråga jag kommer ställa och vem av er som ska tala sanning vid samma fråga. Så en av er kommer alltså behöva ljuga, en ska tala sanning. Ni bestämmer vem som gör vad. Glasklart? Varsågoda bestämmer. 5, 4, 3, 2, 1 och 0. Den frågan ni båda kommer få handlar om vad man gör på sin fritid. Och jag säger det redan nu därför att den av er som har bestämt sig för att ljuga vill jag försöka ljuga trovärdigt. Och här kommer nu frågan. Så Linda, vad gör du på fritiden? Jag brukar spela bowling. Bowling. Gabriel, vad gör du på fritiden? Tränar mycket och läser en del. Tränar mycket och läser en del. Jag var så övertygad om att det var Gabriel som hade bestämt sig för att ljuga. Tills jag ställde frågan och då kände jag att det var du. För det var du, Linda, eller hur? Ja, det var du som ljög. Jag tänkte för det. Bra, då har vi koll på det. Nu handlade inte det här om att jag skulle se vem som ljög. Jag ville bara visa mig på styva linan lite när vi ändå håller på. Men vad jag var genuint intresserad av var att se vem av er som gjorde vilket val. Därför att det finns en paradox i det här valet. Jag har varit inne på att jag behöver någon som jag kan lita på, som är impulsiv och som jag kan kommunicera med. Så att
någon som inte väljer att ljuga för mig. Samtidigt så är det att göra det valet är lite tråkigt kanske. Ljuga är det där roliga valet som man kanske vill göra, för det blir lite mer show. Så att det jag var nyfiken på att se var, i det här läget, vem av er var beredd att kliva tillbaka lite och signalera att vi kan kommunicera väl. Vilket du gjorde, Gabriel, och det gör att jag kommer behålla dig. Jag kommer inte behålla dig, Linda, eftersom du är beredd att ljuga mig rakt upp i ansiktet. Men för 3:e gången gillt, och 3:e gången gillt är ett magiskt tal, Linda, så går vi till klotet! Vad var ditt lyckotal? Födelsedag? Ja, just det. 26 januari. Vilken börjar vi med? Börja ovanifrån. Vad sa du? 26 januari, så 2601 då. Okej. 2601. Jaha, den stannar på något, så får du dra åt andra hållet. Ja. 2601, och så tar bygeln. Det är 3:e gången gillt! Ah! Linda, tack så jättemycket för de här. Tack ska du ha. En stor applåd! Gabriel, då är det du kvar. Jag kan gå lite hitåt. Nu har vi ett problem. Du har kanske inte hunnit observera det här för att det har hänt så mycket på scen, men jag tror att övriga publiken har verkligen tänkt på det här. Och det är att jag kunde inte förrän efter valen var gjorda berätta vilka valalternativ jag var ute efter. För då hade ju alla gjort samma sak. Men det betyder ju att i teorin så hade jag kunnat bara hitta på de senaste 10 minuterna. Jag kanske tyckte du hade en snygg skjorta och bara vad Gabriel än gör ska jag säga att det är rätt. Det kan ju faktiskt vara så. Det är inte så. Jag skrev en lista innan på vilka val jag behövde att den här personen gjorde. Så innan vi går vidare, Gabriel, ska vi bara se att du stämmer överens på den listan så att jag inte tänkt fel någonstans. Okej, vi ska se. Så där är första valet. Vi kan göra så här, Gabriel. Om du gör så här, läs därifrån, gör en paus där bara. Den jag söker är någon som väljer att spruta vatten på sig själv, att ge mig en örfil, samt slutligen är modig nog att inte ta rollen som en lögnare. Och det här är en beskrivning som är unik för just dig. Så då vet jag att du är rätt person. Då kan du fortsätta. Jag tror detta blir, och så står det Gabriel. Jag hade en liten aning. Då, Gabriel, då vet vi att det handlar om dig. Och då kan du få ta plats på podiet. Varsågod och hoppa upp. Det är nu det börjar på riktigt. Gabriel, du ska få göra 2 nya val. Det första valet är det här. 2 kuvert med 2 brev. Välj ett av det genom att peka på det. Vill du byta? Nej. Jag frågar igen. Vill du byta? Nej. Jag kommer fråga en tredje och sista gång. Vill du byta? Nej. Okej. Tänk sen på du kunde ha bytt. Andra valet, Gabriel. Det där var ett omedelbart val du gjorde. Andra valet handlar om den här. Och den här gången ska du få lite betänketid. Du ska få 1 minuts betänketid. Och valet är följande, Gabriel. Att antingen bara låta bli knappen eller trycka på knappen. Låt mig förklara vad det innebär. Om du under hela den här minuten, tills att tiden är ute, bara låter bli knappen. När tiden är ute, då händer bokstavligt talat ingenting. Om du istället väljer att vara med och fortsätta spela genom att trycka på knappen innan tiden är ute, då händer, Gabriel, det som står i det där kuvertet. Vilket är helt meningslöst, för vi har ingen aning om vad det står i kuvertet. Men jag ska ge en liten ledtråd. Det kan stå, Gabriel, det kan mycket väl stå att om du trycker på knappen så får du innehållet i det stora gröna paketet där borta. Det är på fullaste allvar fullt med härliga, mysiga, roliga saker. Kan stå att de blir dina. Men det fanns mer än ett meddelande. Kan också vara någonting annat. Kan till exempel vara ett meddelande till Björn. Björn, är du med oss? Björn? Björn står just nu backstage på en av våra trånga toaletter. I handen håller han en påse med 5 guldfiskar. Björn, det är väldigt mörkt. Kan du komma ut lite? Om du lyfter upp påsen i ljuset så vi ser den och bara drar den rakt. Topp! Hör du oss? Vink om du hör oss bra. Är du med oss? Hej! Ställ dig i position så länge bara, Björn, så hörs vi sen. Toppen! Skulle kunna vara ett meddelande till Björn att han ska hälla ner fiskarna i toaletten, men Gabriel, paketet! Är allt det här glasklart så länge? Bra.
30 sekunder ändå, Gabriel. Ja, det är bra. För killen som inte ens ville blöta ner okända människor tog det 30 sekunder att bestämma att det nog ändå är okej att försaka livet på 5 levande varelser till förmån för lite eventuell personlig gagn och njutning. Jag dömer inte Gabriel, jag bara konstaterar. Ja. Men du har gjort ditt val, vi kan kliva ner från podiet. Och vi ska se. Du kunde ha valt ett annat kvar. Det blev paketet! Gabriel klarar av det. Gratulerar. Paketet är ditt. Då ska vi också... vi ska kalla tillbaka Björn. Vi kommer behöva honom i andra akten. Björn, är du med oss? Björn, är du kvar där? Björn? Ja, det var frågetecknet idag. Toppen. Så kom tillbaka. Nej, Björn! Björn! Det är frågetecknet! Björn, är du dum i... Björn... det där var ditt fel. Inte, du tryckte jag. Du tar på den. Det är bra att du säger det, Gabriel, därför att nu låter det som att jag vill påskina att du skulle vara mer egoistisk eller sadistisk än någon annan här. Och det är du ju inte. Jag menar, du står ju här på scenen just nu för att du är en av dem med mest självkännedom ikväll kanske. Och om inte du låter bli att trycka på knappen, hur ska vi kunna göra då? Vi trycker på knappen. Men vi ska hämta paketet förstås. Jag bara först fråga, hur kommer det sig att du är här just ikväll, Gabriel? Jag fick det här i födelsedagspresent av min flickvän. För att det här paketet, Gabriel, det har lite med din flickvän att göra nämligen. Okay. Ja, det här lät jättekonstigt. Ska säga, om jag skakar på det här paketet så känner du, eller hör du att det är fullt med massa roliga grejer? Absolut. Vi öppnar och kollar. Öppnar den här rosetten, ska vi se vad du fick. Och det är en sån här paketlåda så du bara lyfter av hela locket. Och Gabriel fick massor med choklad! Applåd! Ta ut chokladen. Det ligger något annat där också. Ta ut den där med. Den där, Gabriel, har nämligen väldigt mycket med din flickvän att göra. Och det är någonting som tar så sjukt mycket förberedelser att göra det här, Gabriel. För så här var det. För att det här skulle kunna fungera så krävdes det att du blev tillsammans med den flickvännen du är. För det möjliggjorde att du fick en biljett till just den här föreställningen. Vilket i sin tur kunde göra, Gabriel, att du kom hit ikväll och ute i foajén blev en av dem med knappar. Vilket i sin tur möjliggjorde att du kunde bli en av de 4 på scenen. Och här göra exakt de 3 val som ingen annan gjorde för att just du skulle hamna vid knappen. Håll hårt där. Om någonting, Gabriel, av det där hade varit annorlunda, jag hoppas du förstår det här. Om du hade gjort något annat val här, om du hade haft en annan flickvän, då hade det här inte fungerat. Om några sekunder hade jag sett ut som en total idiot. För Gabriel, det handlar inte bara om man trycker på knappen, det handlar också om när man trycker på knappen. Gabriel, Deverin, där har du chokladen. Gratulerar, hälsa flickvännen. Gabriel! Vi ska alldeles strax ta paus. Och under pausen så vill jag att 20 stycken av er kommer upp på scenen och skriver varsitt 2-siffrigt tal i en av rutorna på det här blocket. Ni som väljer att sitta kvar här inne, ni håller koll på klotet så ingen gör någon fuffens med det. Ni som fick med er papper och penna när ni kom in, se till att pappret är ifyllt, vik ihop det en gång, bara en gång och lägg det i en av de skålar som finns uppe i baren i lobbyn och i lobbyn där. Och ni som går ut och väljer att mingla med varandra ute, ni ska också få en liten uppgift av mig och det är att säga hej till någon ni inte känner. Okej, när jag går till scenen, 20 personer upp scenen, skriver 2-siffriga tal på blocket. Vi andra syns om 20 minuter. Tack ska ni ha. Hej! Hade ni en bra paus? Balkongen, bra paus? Bättre paus vad ni hade. Var det någon som sa hej och hälsade på någon de inte kände? Bra. Vi ska alldeles strax börja andra akten. Jag bara se att allting är
i ordning. Där är de. Här är alla era lappar. Mycket bra. Och blocket är ifyllt. Kan jag bara få 77 här? Vem ska 77? Säger jag. Där. 42. Okej, ni är ganska 20. Eller kan vi göra så här? Det tar lång tid. Kan alla som är på skriva på blocket räcka upp handen bara så jag ser om ni är hyfsat utspridda eller vad ni är? Ja, men ni är ganska väl utspridda. Inte för många så här stora kompisgäng som har varit uppe. Bra! Då tänkte jag be... Hej, vad heter du? Ludvig. Känner du och jag varandra? Nej. Jag tänkte be dig om en tjänst, Ludvig, om det är okej. Och det är att du helt enkelt tar allt som de här människorna har skrivit på det här blocket och plussar ihop det till ett enda jättetal. Det är ganska lätt, man tar det rad för rad och så får man en stor summa på slutet. Du får all tid i världen på att göra det här, Ludvig. Du kan kontrollräkna hur mycket som helst. Är det okej? Kan du göra det här? Toppen, tack så mycket. Ludvig sitter där Björn. Det är så roligt när man hör de här. Bara, det kunde varit jag. För det här med huvudräkning, det är något... Jag är själv fruktansvärt dålig på huvudräkning så jag är glad att det där inte är jag. Jag tror att för mig började det nog med... Innan jag precis skulle börja grundskolan så hade vi det som nu är 6 år, men det var en del av förskolan då. Men någon form av pedagog som skulle börja lära oss räknesätten och hon var väldigt inne på sånt som jag gillar idag, nämligen inlärning via minnestekniker. Och hon hade en matteramsa för hur man skulle lära sig de 4 räknesätten. Problemet är att den här matteramsan var så fruktansvärt dålig. Så all tid som jag borde ha lagt mig på att förstå hur plus och minus och vidare funkar, la jag på att lära mig den här matteramsan. Idag kan jag den otroligt bra. Huvudräkning inte så mycket. Så där har vi. Det vi går igenom nu är ingen lätt grej. Hur många... Ludvig är lite yngre än mig så han känner nog inte till det här. Men hur många av er har vuxit upp med den här matteramsan förresten? Så här. Nej? Jo, okej. Delat med plus minus gånger. Delat med plus minus gånger. Hur många fick traggla den? Nej. Vadå? Skäms ni? Ja. Okej, skit i det. Det var inte alls det vi skulle prata om. Pausen! Där var det. Det var pausen jag pratade om. Pausen. Jag frågade er om ni hade sagt hej till någon ni inte kände. Ni sa att det hade vi gjort. Och jag vet att ni gjorde det. För att vi har nämligen en tendens att smygfilma er lite i pausen. Och då kan det se ut som idag till exempel. Första man hittar i det lilla foajén var den här damen som bar en röd knapp där som stod och pratade med den här mannen som också bar en knapp. För knappbärare, de pratar gärna med varandra. Och sen så bytte vi och gick till stora och då hittade vi ganska snabbt den här kvinnan här i vit kofta som inte verkade bära en knapp som pratade med den här mannen här som inte heller bar en knapp. För inte knappbärare pratar gärna också med varandra. Men här händer något roligt, för han som går där, han har ingen knapp, men han passerar mellan 2 personer. Även om man ser det lite otydligt, men det är en knapp där och det är en knapp där. De 2 står och pratar med varandra. När han går igenom händer det ingenting. Alltså, knappbärare pratar gärna med varandra, det är mysigt och härligt. Inte knappbärare pratar gärna med varandra, det är mysigt och härligt. Däremellan, inte så mycket. Det är otroligt roligt tycker jag att ni behåller det här vi mot dem-tänket även där ute i pausen. Speciellt som det här fortfarande inte betyder något. Det ni just har sett prov på, det är ett fenomen som kallas för social identifikation, grupptillhörighet. Och det är ett otroligt bra verktyg att använda sig av. Om man vill till exempel starta en religion eller en sekt på 600 personer. Men vi går vidare tycker jag. Ludvig, är du klar? Har du räknat färdigt? Vad kom du fram till? 1302. 1300. Och då bör det vara en nolla, eller hur Ludvig? Och 2. Är det här det resultat som du räknade ut där? Stämmer det? Har du kontrollräknat det här Ludvig? Nej? Okej.
Men vi har summan av era gemensamma tal som ni skrev på blocket i pausen. Och vi återkommer till det. Därför att vi börjar närma oss slutet på den här kvällen ihop. Och då skulle jag vilja ta tillfället i akt att prata om någonting som den här kvällen har handlat mycket om. Och det är det här med att göra val. Många av er har varit uppe på scenen och gjort olika typer av val. Även i verkliga livet så är det ofta så att vi måste göra val och välja en sak eller en annan. Vi kanske funderar på att rösta på ett parti istället för ett annat parti. Eller bara köpa ett shampoo istället för ett annat shampoo. Och de metoder och tekniker som man använder sig av för att se till att vi väljer en sak istället för en annan, för det finns de som har det som jobb. De metoderna och teknikerna är ganska identiska med hur jag jobbar på scen här ikväll. Så innan vi kom till slutet så tänkte jag ge er en chans att förstå det här, förklara hur sådana som jag gör. Om jag skulle vilja få er att föredra den här istället för den här, då skulle jag göra allt det jag gör nu. Jag skulle hålla den mycket högre upp för det ger en högre status. Jag skulle röra mer på den för era blickar kommer dras mot rörelse. Och jag kommer titta på den men inte på den för er uppmärksamhet går dit min uppmärksamhet går. Ja, det är klart, nu har jag just avslöjat det. Så att om jag i det här läget skulle be någon välja, kan någon på balkongen bara ropa ja? Du som var först, vad heter du? Mimmi. Om jag i det här läget, Mimmi, skulle be dig välja mellan, vi kan kalla dem för höger och vänster, så blir det ett väldigt taskigt val. För jag har ju pratat så mycket om hur jag skulle göra för att få Mimmi att välja höger, att den första tanken hon får är att ja, då tar jag vänster. Ungefär samtidigt som Mimmi inser att vad är det han ville att jag skulle göra? Det var därför han pratade så mycket om höger, för han vill att jag ska ta vänster, jag tar höger i alla fall. Fast nu har jag ju sagt det. Så du är i det här laget, Mimmi, tyvärr, det är ett helt omöjligt val. Men om du ändå skulle välja nu mellan höger och vänster, bara för att göra en poäng, vad skulle du välja då? Typ höger. Den. Efter allt mitt prat om hur jag skulle göra för att få dig välja den här, så tar den ändå. Okej. Men bra, Mimmi har gjort sitt val och då ska vi bara kolla. Så Mimmi, bara för att vara tydlig nu, du valde alltså inte mig. Utan Mimmi, du valde mig. Så vi har lite koll på den. Ja, tack. Men sen är det också så här att även om de verkar vara så ärliga så att de visar att med de här valen är lika mycket värda och hej och hå, så kan det finnas andra val vi kunde ha gjort istället, Mimmi. Fast det är inte schysst av mig att säga det. Därför att jag sa inte till dig, Mimmi, att du fick välja den. Och du följde mina spelregler och valde dem. Men den fanns ju där att välja på. Det här är en teknik som ni alla använder av dagligen. Jag menar, alla ni som är föräldrar. Varje gång ni frågar era barn om de vill borsta tänderna nu eller sen. Valet att aldrig borsta dem någonsin säger ni ingenting om, men det finns ju där. Fast nu har vi ett annat problem. Och det är att det här valet på pinnen här, som ju stod lite så här i skymundan, så att det kanske var så att jag inte ville att Mimmi skulle göra det här valet eller välja det. Nu har jag ju precis pratat väldigt mycket om det, jag har inte det. Och då undrar man ju om det där valet på pinnen verkligen är det bästa för Mimmi. Eller om det här som är på pinnen i själva verket är kanske ett lockerbjudande. Ni vet, som den där billiga brödrosten man ser i annonsen på Elgiganten. Och så åker man dit för att köpa den billiga brödrosten man har sett i annonsen och så är den slut. För är de alltid det. Men man kommer hem med en ny platt-tv. Och en laptop till barnen som de inte behövde. Men nu, Mimmi, har vi ett annat jättesvårt val. För förut, jag menar, höger och vänster är svårt nog för från mitt håll och ditt håll och så vidare. Men nu måste vi välja, Mimmi, mellan höger, vänster och mitten. Och det är ju typ det svåraste val vi kan göra var 4:e år. Jättesvårt. Och så tänker vi så här, okej, men vad vet jag om då? Jo, jag vet att mitten är pinnen i alla fall. Jag har bären på det. Mitten är pinnen, så mycket vet jag nu. Mitten pinnen jag ska välja. Nej, då får vi veta att nu börjar mitten närma sig höger. Ser ut så där. Men vänta nu, är mitten på pinnen eller har vi fått en ny mitten som heter höger? Vad är frågan om? Och så medan vi försöker reda ut det för oss själva, då får vi veta att när nu sjunker vänstern i popularitet, ser det ut så där. Hur ska vi kunna välja nu? Det är fullkomligt omöjligt. Jag har ärligt talat ingen bra strategi för det här, vänster, höger och mitten. Här faller även mina. Jag vet inte. Blunda och peka. Det är väl typ det vi gör var 4:e år, är det inte det? Vi blundar och pekar och hoppas på det bästa. Så.
Men Mimmi, om du struntar i allt jag sagt och ändå här skulle välja mellan höger, mitten som är på pinnen och vänster, vad väljer du då? Mitten? Vill du byta? Nej. Men bara för att vara tydlig då, så du kunde valt, men du valde alltså inte mig? Nej, och du valde inte mig? Nej. För Mimmi, du gjorde det enda val du kunde göra, nämligen mig. Tack. Men hörni, dessutom är det så här att även om någon visar det här, alla de val du kan göra, så är det så att om ni tittar på de här så är det så att vi begränsar vår uppmärksamhet till det vi får presenterat för oss. Och då kanske vi missar helt vad som händer i världen utanför. Hur länge har den stått där borta egentligen? Nu menar inte jag att det är den stora världskonspirationen som gör att vi går in i den här typen av tunnelseende. Det är lika ofta vi själva som gör det. Och för alla er som letar mening i allt jag gör, ja, det är en röd sill. Men jag tror ni har förstått poängen med att man styr folks uppmärksamhet. Jag tror inte vi behöver gå vidare med numret. Vi kan avsluta det. Eller vad säger du, Björn? Ja, tack! Och så har vi de här. För er som inte vet nu om det är någon. Ungefär 300 stycken av er, ungefär hälften, fick när ni kom in en penna och ett papper. Och meningen var att man skulle fylla i... man skulle svara på 3 frågor. Man skulle skriva en siffra eller ett tal, man skulle skriva en färg, och man skulle skriva namn, den var helt blank. Namnet på den av alla i hela världen som mest av allt, om man fick, ville ligga med. Jag vet att så hånglar, du fattar ju också att du ligga, kom igen. Matthew McConaughey. Det är att sikta högt. Ja. Du får tillbaka, jag menar inte att du skrev den alltså, men du får det. Varsågod. Så. För så här, det sägs att det vi tänker på mest av allt, män som kvinnor oavsett ålder, är sex. Och om jag vet vem det är ni tänker på när ni tänker på det ni tänker på mest av allt, då säger det väldigt mycket till mig om er. Hur ni är som människor och individer, vad ni tycker om och inte tycker om och så vidare. Och det kanske inte är information som jag kan använda på scen ikväll, men vi kanske träffas på stan någon gång. Jättebra att kunna sån. Kungen. Ja, hur som helst. Det fanns en anledning till också, men jag märker att jag går igenom, den här var öppen så den är diskvalificerad. Jag märker att jag går igenom de här i rasande fart nu. Så innan jag går vidare så ska ni, några av er, få välja ut några av de här som ni förseglar, som vi är säkra på att ingen kan tjuvkika på dem förrän de behövs. Så att jag kommer ner till er med det här kuvert och alla lapparna. Så tänker jag att om du tar en av de här, gräver runt lite och tar den och bara håll den rakt upp i luften så att alla förstår att du inte läser på den. Så, du kan också ta en som du bara håller rakt upp i luften. Och den där var så öppen så att släng den. Ta någon som är ordentligt ihopvikt. Tack så mycket. Du kan också få ta en som håller rakt upp i luften. Håll den högt upp så att ingen tror att vi är i maskopi med varandra. Och du får den också. 4 stycken utvalda. Mycket bra. Och jag vill inte ens röra dem. Så i med dem i det här kuvertet. Varsågod. Mycket bra. 4 stycken utvalda hångelhemlisar som ännu ingen har sett. Och de ger jag till dig. Varsågod. Tack. Håll dem högt upp i luften. Vad heter du? Ulrika. Du får en enorm applåd när du följer med mig på scenen. För jag ska se om jag kan hitta någon bra här. Jag vet inte vem det är. Dermot Mulroney. Är det Dermot i? Nej. Du har in. Vem är Dermot Mulroney? Han är med i en film. Okej, fine. Om du nu visste vem Dermot Mulroney var och läste det, skulle du kunna gissa dig till vad den här personen har skrivit övrigt på lappen då? Nej. Nej, okej. Grejen är, Ulrika, att det kan du visst. Jaså då? Du vet bara inte om det, jag ska lära dig hur. Och nu kommer vi till dem där. Du kan öppna kuvert och ta ut dem. Och jag vill inte... Håll dem hårt nu så att jag inte har fått ut allt. Bra. Ja. Jag tar lite avstånd från dig nu. Ja, inte personligt, men så att... För jag vill verkligen inte bli misstänkt om att ha sett det här förväg, för då spolierar vi allt. Så här är det, Ulrika, att när vi människor tänker så är vi ganska lata. Du kan kliva fram lite till mikrofonen.
Vi är ganska lata av oss när vi tänker. Och när vi tänker en tanke, speciellt om den är viktig för oss, så färgar den gärna av sig på nästa tanke vi tänker. Speciellt om den inte är lika viktig. Och min förhoppning var att ni, när ni fick den där frågan om vem ni ville ligga eller hångla med, att ni då skulle bli lite oj, hoppsan då. Tänka mycket på den, inte tänka riktigt lika mycket på de andra frågorna och därmed låta svaret på den första frågan färga av sig på svaret av de andra frågorna. Det här låter som fullkomligt värdelöst vetande, jag är medveten om det. Men det här är otroligt intressant och Ulrika, det här är någonting som är väldigt bra att kunna om man som jag vill låtsas läsa andras tankar. Så jag tänkte jag skulle lära er den här principen som ett litet partytrick som ni kan ta med er härifrån. Så om du ger mig nu Ulrika, bara ta vilken av de där 4 som helst, bara ta första du har och bara ge mig namnet när personen har skrivit. Ingenting annat än bara namnet, svaret på den sista frågan där. Vad står det? Andreas mamma. En flygande start. Okej, det här var inte riktigt vad jag hoppas på, men Andreas mamma. Hur tänker en sån här person? Jag ser 2 alternativ, Ulrika, för det är ganska långt till 2 ord och det är ganska specifikt. Så antingen är det här någon som sitter bredvid Andreas och vill busa med Andreas, visa det, eller så är det någon som verkligen menar det. Om det är det första alternativet, då har jag ingenting att gå på alls här, för ett skämt kan jag inte göra så mycket med. Så att jag tänker gå på att det är någon som faktiskt menar det. Och det leder mig till att tro att den här personen, för då har man ju faktiskt svarat på frågan, men inte riktigt, för frågan var skriv namnet på. Och det här är ju faktiskt inte namnet på den här personen, det är en beskrivning av. Så därför tror jag att den här personen har haft samma tankesätt när man har svarat på även de andra frågorna. Okej, jag kan svara, men jag svarar på mitt sätt. Vilket betyder att färgen inte kommer vara någon av de vanliga. Den här personen vet vilka de vanligaste färgerna är, hoppar över dem. Rödgrön, blå, lila och så vidare. Kommer bort till svart och rosa, känns lite pretto. Vidare bort, vad har vi då? Turkos, cyan, magenta, förkrystat tillbaka igen. Vad har vi? Där har vi grön och orange. Så väljer man mellan grön och orange. Och så tar man grön, för man tycker förmodligen att man är en riktigt kreativ typ. Så jag skriver grön, kanske orange. På samma sätt så tror jag att den här personen har gjort något, eller vi kan kolla bara om jag är på rätt spår. Vilken färg skrev de, Ulrika? Grön. Ha! Det var grön. Men då vet vi att vi är på rätt spår, för då är det någon som faktiskt menade det här. Andreas är här. Men den här personen har också gjort något bus med siffrorna då, svar på sitt sätt. Man antingen, vad kan man göra? Man kan, de har antingen skrivit ett väldigt, väldigt långt tal, en 1, 20, 0 och en 1 till. Eller motsatsen, när man gör jättebra decimaltal. Eller kan man göra något mer? Man kan skriva det i bokstäver också kanske, istället för att göra en 12, alltså 12. Alltså, något sånt lite eget kommer det vara med bokstäverna, eller med siffran. Det är jobbigt att skriva långt, det är den enda anledningen som jag tänker gå på att personen har gjort decimaltal. Men det viktiga är att man förstår att de har busat. Jag skrev 2,5, jag har ingen aning om vad, men det betyder decimal. Det är viktigt att det finns ett bus liksom med vilken siffra skrev de? 6,4. 6,4. Ja, nu var ju det där inte alls vad jag hade tänkt visa er. Men vi har några försök på oss till, så Ulrika, nästa lapp, se om vi har bättre tur där. Bara namnet. Bara namnet. Tom Hanks. Men vad fan? Och idag så vi filmar och allt. Ha. Och det var inte du som var lite skojig, utan det står Tom Hanks där. Nej, han hade strukit först. Okej, fine. Så då, det kanske första namnet är någonting vi kan använda. Henrik Fexeus. Så, Ulrika. Henrik Fexeus. Ja. Bra val. Struket. Struket. Tom Hanks. Till förmån för Tom
Hanks. Ha. Det här är uppenbarligen någon som behagar skämta. Det vore jättekonstigt om det var någon som på riktigt går igång på Tom Hanks. Eller jag menar inte så, men just ikväll menar jag att det... Okej, men då är det här någon som... För då tänker jag så att det här hände ändå en bit in i föreställningen. Vilket innebär att den här personen har suttit med lappen ett tag och är beredd att gå tillbaka och ändra. Men här är ju showen också igång, så förmodligen har man inte så mycket tid att tänka på de övriga frågorna. Och då kan vi använda oss av det som heter statistiska sannolikheter. Därför att om man säger till någon, tänk på en siffra mellan 1 och 10, eller tänk på en färg, så finns det vissa siffror och vissa färger som dyker upp snabbare än andra. Den första färgen vi kommer att tänka på, det är alltid röd, för det är viktigt för oss att identifiera den, för det är en varningsfärg. Har vi tid att byta så byter vi till blå, för den är mysigare. 40% av alla i hela världen har blå som favoritfärg. Den här personen har förmodligen gått ett steg till, för nästa favoritfärg efter blå är lila. Det är få som vet det, man tror att lila är väldigt speciell. Lila är väldigt vanlig. Jag kan tänka mig att den här personen har... Så de sitter lite med lappen, split attention till scenen, men ändå måste välja någonting statistiskt sannolikt, antingen blå eller lila. Samma sak med siffrorna, det finns någonting som heter magiska tal. Det är 3, 7, 9, 12 och så vidare. De heter magiska tal därför att det är de siffror som dyker upp i alla sagor, i alla kulturer. Det är det första som dyker upp i huvudet på oss. Den här personen bör ha valt ett magiskt tal, men bör inte ha gått på de första, precis som att man inte gick på röd eller blå, utan bör ha tagit några av dem senare. Så 7, kanske ända upp i 9. Men också bra... 7. Så. Tänker jag mig. Lite höftat. Vad vi kollade, har tänkt ungefär rätt. Vad är färgen, Ulrika? Lila. Och siffran? 9. Ja, men jag sa det. Magiska tal. Det här var fortfarande inte vad jag hade hoppats ni skulle få med härifrån. Tredje försöket, tredje namnet. Om de inte bara bränt ett hål i den här lappen nu eller något. Vad står det? Det står Robert Patterson. Det är ett namn. Det är en bra början. Är det han i Twilight? Ja. Okej. Bra. Oj. Det här, nu är ni förlåtna det här. Nej, skitbra. Robert Patt. Fick inte plats. Okej, för jag har inte sett Twilight, men jag vet att är han vampyr eller är han varulv eller är de båda? Jag vet inte. Men om det är Robert Patterson som man går igång på och han är Twilight, det är han är. Och vilken färg måste vi tänka på om vi tänker på Robert Patterson? Jag kan komma på några stycken. Förlåt? Röd? Svart tänker jag också. Någon som jag tänker vit, kanske de är bleka. Men röd, återigen mer sannolikt att man väljer röd på grund av att han är vampyr och också för att det är statistiskt större chans. Jag tänker gå på röd där. Annars svart. Och om man sitter och blir varm i kläderna av Robert Patterson, vilken siffra tänker man på? Ja, kan vara 6. Absolut. Det är ett bra val. Jag var inne på någonting annat. Jag tänker så här att Robert Patterson, han är amerikansk skådis, han är inte längre en människa. Han är bara en hunk. Han är en sån där snygging som vi graderar på en skala. Och jag antar att den här personen tycker att Robert Patterson är en fullpoängare, för annars skulle man ju ha valt någon annan. Vad kallar vi en fullpoängare? 10. Och nu det var fler personer som sa 10 än vad det var som sa 6. Så att jag tänker gå på det av den anledningen. Men det här är era val. Det här var de flesta av er stämde överens med Robert Patterson. Vi ska se hur bra ni gjorde. Ulrika, vad var färgen? Röd. Gratulerar! Ni satte den. 6 eller 10 fler sa 10. Är vi nära? 10. Där! Så satt den. Okej, väldigt, väldigt bra exempel. Vi har en fjärdelapp. Vi ska se om vi kan göra någonting lite klurigare också. Eller vad det nu är. Ge mig sista namnet bara. Ja, det är ju ganska många. Malmö FF. Varför slutade vi inte? Malmö FF. Skämtar du? Har de skrivit alla namnen? Eller det, Ja, nej. Det står Malmö FF? Ja. Okej. Okej, det här är vad det här. Det här är någon som, till skillnad från det där, för Andreas mamma var lite special. Tom Hanks relaterat till show. Det här är någon som verkligen har ansträngt sig för att vara rolig. Det här är någon som tycker att de är jätterolig.
Och då kan vi gå på Malmö FF, det Blåvitt, va? Och vi har samma sak som där. En av deras färger är också en statistiskt sannolik färg, nämligen den som är 40% av allas favoritfärg, nämligen blå. Vi kollar om vi är på rätt bana överhuvudtaget. Vilken färg skrev de? Himmelsblå. Himmelsblå. Ja, men det är väldigt specifikt. Men ja, fine, då så, då vet vi. Då vet vi att det här är någon som kopplar lite löst till det, men också går på statistiska sannolikheter. Men det är också någon som busar eller skämtar lite. Jag tänker magiska tal igen. Jag tänker 3, 7, 9. Är det ett lågt? Fast man har suttit och tänkt på det där. Det finns, jag sa inte det finns högre tresiffriga tal. De börjar på 30, 33, 37, 39 och så vidare. Frågan om den här personen, bara för det är många i ett fotbolls... Nej, det där är så snabbt blå, det är så enkelt så att sitter inte tänker vi ta bort det. Så, 3. Siffran? 39. Ah! Jag tänker ta det som en träff. Så där blir det tydligen ibland. Tack så väldigt mycket för hjälpen, Ulrika. Tack ska du ha. Men hörni, då har vi faktiskt bara en sak kvar. Och det är det ni alla har suttit och sugit på. Och det är att vi måste prova ert gemensamma lyckotal för idag på klotet. Och då tänkte jag, Ludvig, du som var så snäll och räknade ut det här. Kan du göra med sällskapet på scen? Du får en fantastisk applåd. Ta med dig blocket. Är det okej? Tack så jättemycket, Ludvig. Hej, vad trevligt att se dig. Tjena. Nu hade du inte kontrollräknat här, men vi chansar. Och så är det så här, Ludvig, att den här föreställningen har just gjort en liten sån här... Så du har all chans att... Ingen press. Ser du siffrorna bra? Du börjar uppifrån. Och du sa 1302. Så 1 på den första. Den står på 1. Sen var det 3. 4. 3. Sen var det 0. Den är redan på 0. Och sen skulle du ha en 2. Och sen får du känna i bygeln för det. Ludvig, visa! Hejta! Ni gjorde det! Ni öppnar låset! Applåderna till er! Bra jobbat! Bra, Ludvig, tack! Du, i luckan där, så det hänger ett brev på klotet. Du kan ta ut det brevet så kan du komma hit. Om du öppnar det så ligger en lapp där i. Och den kan du veckla upp. Och sen så kan du komma här och läsa den i mikrofonen med hög och tydlig stämma. Hej! Idag, den 16 februari 2013, öppnas låset av följande tursiffror. 1302. Fastläser någon detta vet ni förstås det redan. Kram, Henrik. Ni gjorde det! Ertal! Ni öppnar låset. Applådera er själva igen! Och en stor applåd till Ludvig. Tack så jättemycket, Ludvig. Tack ska du ha. Du får gå och sätta dig. Men då är vi ju framme vid säcken. Ni öppnade låset, vi är framme vid säcken. Vi måste ju få se vad det är i. Och i säcken idag har vi, den är så stor att jag knappt får ut den ur här. I säcken så finns det knappar till allihop. För det är givetvis alla otroligt modiga och äventyrslystna och nyfikna och engagerade. Väldigt attraktiva de flesta av er också. Och ni är betydligt intelligentare än alla de som inte kom hit ikväll. Och får ni ingen nu kan ni ta er få igen när ni går ut, för det finns inga vi och dem. Det finns ju bara vi, det finns bara oss. Tack så väldigt mycket för att ni kom ikväll. Tack. Ludvig, kommer du ihåg matteramsan? Delat med plus minus gånger. Visst att det var någonting. Vi kollar den. Delat med 39 delat med 3. 30 delat med 3 10. 9 delat med 3 är 3. 10 plus 3 är 13. Delat med plus 10 plus 10 är väldigt lätt. Och sen så var det minus 9 minus 7 är 2. Kvar är gånger. Oh shit. 6,4 gånger 2,5. 6 gånger 2 är 12. En halv av 6 är 3. 12 plus 3 är 15.
0,4 gånger 2 är 0,8. En halv av 0,4 är 0,2. 0,8 plus 0,2 är 1. 15 plus 1 är 16. Tack så väldigt mycket för att ni kom just i kvällen 16 februari 2013! Tack ska ni ha! Jo, det var en sak till. La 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 la. Hej där, jag är i ditt huvud. Jag menar se här, vi är i ditt huvud. Och alla sjunger. Hej där, det här är i ditt huvud. Jag menar se här, vi är alla i ditt huvud. Så alla sjunger. För att den här föreställningen överhuvudtaget skulle kunna fungera så behövde jag få er alla att tänka på 1302 under hela kvällen. Så oavsett vilka det var av er som kom upp och skrev siffror på det här blocket så skulle ni omedvetet lägga till de tal som behövdes för att skapa den summan. Jag är medveten om att det låter helt absurt och ni ska förmodligen inte tro ett ord av vad jag säger. Men jag har som ni ser varit med oss ända sedan förra sommaren. Och den här ordningen skapade Sofie och Robert där borta med lite hjälp från mig. Men den betyder också någonting annat. Och om vi tittar på de 3 experimenten uppifrån och ner och bara bryr oss om kryssen så ser vi att vi har 1 kryss, 3 kryss, 0 kryss, 2 kryss, 1, 3, 0, 2! Och det var väldigt viktigt för mig. Att ni valde just de siffrorna, just den ordningen. För som ni såg hade alla siffror bokstäver på baksidan. 4 här var S, 7 här var A, 8 var R och så vidare. Men just de här siffrorna, just den här ordningen var den enda möjliga kombinationen som kunde skapa följande ord. T. O. M. H. Tom Hanks! Tack ska ni ha! Tack för att ni kom! Balkongen, tack så mycket.